Hej, jag heter Alexander Lövgren och jag är synskadad. Jag har suttit i räddningsnämnden. Jag kandiderar för socialdemokrater på kommunfullmäktige listan här i Landskrona. I norra området vill jag arbeta för att vi rustar upp boendemiljön med närbutiker och verkstäder. Jag vill också arbeta för en saluhallstorg på Pilängstorget. Vi socialdemokrater vill också använda klimatsmarta lösningar som jordvärme, solceller till ström. Att vi får en rådgivningsservice till norra området för handledning i sociala, juridiska och konsumentfrågor. Verksamheten ska vara öppen under dag- och kvällstid. I den kommunala servicen bör det tillföras fler tjänster för funktionshindrade. Därtill utgår statsbidrag.